grov, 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 grov. Avbryta. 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 Turist. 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 Utveckling. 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 Mening. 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 Negativ. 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 Förarna. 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 Helikopter. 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 Humör. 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 Hoppa. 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 Grov. Grov. Avbryta. Avbryta. Turist. Turist. Utveckling. Utveckling. Mening. Mening. Negativ. Negativ. Förarna. Förarna. Helikopter. Helikopter. Humör. Humör. Hoppa. Hoppa. V. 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 Läsa. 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 Skräp. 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 Stat. Stat. Stat.
Stat. Apa. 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 Verka. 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 Förorening. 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 Ballong. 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 Moln. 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 Snabb. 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 V. V. Läsa. Läsa. Skräp. Skräp. Stat. Stat. Apa. Apa. Verka. Verka. Förorening. Förorening. Ballong. Ballong. Moln. Moln. Snabb. Snabb. Göra. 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 Ingenjör. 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 Skylla. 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 Fot. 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 Läkemedel. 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 Kläcka. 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 Avsändande. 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 Liv. Liv.
Liv. Liv. Missbruk. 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 Skylt. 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 Göra. Göra. Ingenjör. Ingenjör. Skylla. Skylla. Fot. Fot. Läkemedel. Läkemedel. Kläcka. Kläcka. Avsändande. Avsändande. Liv. Liv. Missbruk. Missbruk. Skylt. Skylt. Samling. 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 Hede. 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 Samla. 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 Antingen. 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 Skicklighet. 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 Förmån. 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 Sopor. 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 Ämne. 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 Kopia. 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 Samling. Samling. Hede. Hede. Samla.
Samla. Antingen. Antingen. Skicklighet. Skicklighet. Förmån. Förmån. Sopor. Sopor. Ämne. Ämne. Kopia. Kopia. Skada. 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 Defekt. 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 Rörande. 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 Svår. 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 Stämpel. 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 Växla. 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 Vild. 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 Ägna. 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 Läkare. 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 Suck. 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 Skada. Skada. Defekt. Defekt. Rörande. Rörande. Svår. Svår. Stämpel. Stämpel. Växla. Växla. Vild. Vild. Ägna. Ägna. Läkare. Läkare. Suck. Suck.
Arbete. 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 Avsikt. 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 Det. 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 Väl. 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 Nöt. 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 Förbli. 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 Regel. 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 Allt. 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 Lida. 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 Medborgare. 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 Arbete. Arbete. Avsikt. Avsikt. Det. Det. Väl. Väl. Nöt. Nöt. Förbli. Förbli. Regel. Regel. Allt. Allt. Lida. Lida. Medborgare. Medborgare. Materia. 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 Medicinsk. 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 Oartig. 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 Förskott. Förskott. Förskott.
Förskott. Tå. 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 Förbindelse. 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 Högskola. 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 Verklig. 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 Komplett. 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 Arrangemang. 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 Materia. Materia. Medicinsk. Medicinsk. Oartig. Oartig. Förskott. Förskott. Tå. Tå. Förbindelse. Förbindelse. Högskola. Högskola. Verklig. Verklig. Komplett. Komplett. Arrangemang. Arrangemang. Bil. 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 Besök. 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 Fel. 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 Till. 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 Lyssna. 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 Folkmassan. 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 År. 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 Förslag. Förslag.
Förslag. Förslag. Fara. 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 Äldre. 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 Bil. Bil. Besök. Besök. Fel. Fel. Till. Till. Lyssna. Lyssna. Folkmassan. Folkmassan. År. År. Förslag. Förslag. Fara. Fara. Äldre. Äldre. Kul. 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 Östra. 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 Stäng. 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 Pussel. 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 Nyfiken. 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 Gen. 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 Verkningarna. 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 Slå fast. Slå fast. Slå fast. Slå fast. Klaga. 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 Attraktiv. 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 Kul. Kul. Östra. Östra. Stäng.
Stäng. Pussel. Pussel. Nyfiken. Nyfiken. Gen. Gen. Verkningarna. Verkningarna. Slå fast. Slå fast. Klaga. Klaga. Attraktiv. Attraktiv. Mönster. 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 Flyga. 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 U-båt. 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 Valp. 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 Tämja. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Skal. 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 Glas. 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 Unge. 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 Spindel. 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 Mönster. Mönster. Flyga. Flyga. U-båt. U-båt. Valp. Valp. Tämja. Tämja. Hålla med. Hålla med. Skal. Skal. Glas. Glas. Unge. Unge. Spindel. Spindel.
Packa. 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 Boka. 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 Blåsa. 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 Yta. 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 Bi. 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 Stram. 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 Snara. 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 Pai. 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 Separat. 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 Packa. Packa. Boka. Boka. Blåsa. Blåsa. Yta. Yta. Bi. Bi. Stram. Stram. Snara. Snara. Paj. Paj. Separat. Separat. Djur. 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 Djup. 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 Examen. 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 Lukt. Lukt. Lukt.
lukt du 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 dra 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 åsikt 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 tillverkare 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 sortera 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 kontinent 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 djur djur djup djup examen examen lukt lukt du du dra dra åsikt åsikt tillverkare tillverkare sortera sortera kontinent kontinent gräs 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 översikt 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 ris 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 slå in slå in slå in slå in medlem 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 äktenskap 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 tips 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 skada skada
Skada. Skada. Arkitekt. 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 Botten. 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 Gräs. Gräs. Översikt. Översikt. Ris. Ris. Slå in. Slå in. Medlem. Medlem. Äktenskap. Äktenskap. Tips. Tips. Skada. Skada. Arkitekt. Arkitekt. Botten. Botten. Bakåt. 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 Undra. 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 Eländig. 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 Sen. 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 Framgångsrik. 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 Nödvändig. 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 Hjälm. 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 Huruvida. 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 Rolig. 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 Vapen. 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 Bakåt. Bakåt. Undra. Undra. Eländig.
Elände. Sen. Sen. Framgångsrik. Framgångsrik. Nödvändig. Nödvändig. Hjälm. Hjälm. Huruvida. Huruvida. Rolig. Rolig. Vapen. Vapen. Salt. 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 Gryning. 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 Poesi. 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 Biff. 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 Skrän. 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 Verkstad. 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 Bok. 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 Lysande. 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 Rädda. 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 Drag. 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 Salt. Salt. Gryning. Gryning. Poesi. Poesi. Biff. Biff. Skrän. Skrän. Verkstad. Verkstad. Bok. Bok. Lysande. Lysande. Rädda. Rädda. Drag. Drag.
Kapitel. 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 Karakteristisk. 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 Definitivt. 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 Landa. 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 Fabel. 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 Make. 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 Inbyggt. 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 Cirkel. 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 Förbipasserande. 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 Kapitel. Kapitel. Karakteristisk. Karakteristisk. Definitivt. Definitivt. Landa. Landa. Fabel. Fabel. Make. Make. Inbyggt. Inbyggt. Cirkel. Cirkel. Upp. Upp. Förbipasserande. Förbipasserande. Meddelande. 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 Tumme. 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 Skyskrapa. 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 Hoppas. Hoppas. Hoppas.
Hoppas. Restaurang. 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 Vad. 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 Sitta. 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 Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Blad. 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 Gravid. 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 Meddelande. Meddelande. Tumme. Tumme. Skyskrapa. Skyskrapa. Hoppas. Hoppas. Restaurang. Restaurang. Vad. Vad. Sitta. Sitta. Oschysst spel. Oschysst spel. Blad. Blad. Gravid. Gravid. Stolthet. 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 Kraft. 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 Dött. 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 Arm. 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 Lopp. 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 Dom. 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 Smycken. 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 Experimentera. Experimentera.
Experimentera. Experimentera. Måltid. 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 Berättelse. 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 Stolthet. Stolthet. Kraft. Kraft. Dött. Dött. Arm. Arm. Lopp. Lopp. Dom. Dom. Smycken. Smycken. Experimentera. Experimentera. Måltid. Måltid. Berättelse. Berättelse. Varg. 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 Järn. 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 Begränsa. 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 Koncentrera. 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 På. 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 Önskar. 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 Handske. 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 Segla. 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 Förorena. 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 Stänga. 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 Varg. Varg. Järn. Järn. Begränsa.
Begränsa. Koncentrera. Koncentrera. På. På. Önskar. Önskar. Handske. Handske. Segla. Segla. Förorena. Förorena. Stänga. Stänga. Förhindra. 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 Hud. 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 Jul. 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 Missuppfatta. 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 Våt. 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 Bistånd. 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 Trovärdig. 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 Rotera. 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 Klimat. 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 Prinsessa. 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 Förhindra. Förhindra. Hud. Hud. Jul. Jul. Missuppfatta. Missuppfatta. Våt. Våt. Bistånd. Bistånd. Trovärdig. Trovärdig. Rotera. Rotera. Klimat. Klimat. Prinsessa. Prinsessa.
Deg. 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 Svära. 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 Ring. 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 Låta. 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 Kan. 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 Rulla. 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 Utrop. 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 Skriva om. Skriva om. Skriva om. Skriva om. Behöver. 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 Recitera. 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 Deg. Deg. Svära. Svära. Ring. Ring. Låta. Låta. Kan. Kan. Rulla. Rulla. Utrop. Utrop. Skriva om. Skriva om. Behöver. Behöver. Recitera. Recitera. Andas. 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 Av. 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 Prov. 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 Svårighet. Svårighet. Svårighet.
Svårighet. Rad. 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 Ange. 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 Längre. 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 Vana. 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 Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Fängelse. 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 Andas. Andas. Av. Av. Prov. Prov. Svårighet. Svårighet. Rad. Rad. Ange. Ange. Längre. Längre. Vana. Vana. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Fängelse. Fängelse. Befolkning. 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 Kasta. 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 Förnuftig. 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 Förvirra. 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 Bekant. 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 Företag. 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 Byrå. Byrå.
Byrå. Byrå. Dusch. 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 Nu. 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 Befolkning. Befolkning. Kasta. Kasta. Förnuftig. Förnuftig. Förvirra. Förvirra. Bekant. Bekant. Företag. Företag. Byrå. Byrå. Dusch. Dusch. Nu. Nu. Topp. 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 Ojämn. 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 Ganska. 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 Allt. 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 Värma. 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 Bevis. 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 Exakt. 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 Klona. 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 Rektor. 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 Gåva. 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 Topp. Topp. Ojämn. Ojämn. Ganska.
Ganska. Allt. Allt. Värma. Värma. Bevis. Bevis. Exakt. Exakt. Klona. Klona. Rektor. Rektor. Gåva. Gåva. Smärta. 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 Posta. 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 Tjur. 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 Svag. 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 Blod. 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 Kamera. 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 Försök. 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 Samarbete. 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 By. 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 Vete. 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 Smärta. Smärta. Posta. Posta. Tjur. Tjur. Svag. Svag. Blod. Blod. Kamera. Kamera. Försök. Försök. Samarbete. Samarbete. By. By. Vete. Vete.
Skrämma. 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 Burk. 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 Sjunga. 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 Sjukdom. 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 Frekvens. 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 Skrämmande. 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 Skarp. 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 Kampanj. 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 Pris. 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 Fjärdedel. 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 Skrämma. Skrämma. Burk. Burk. Sjunga. Sjunga. Sjukdom. Sjukdom. Frekvens. Frekvens. Skrämmande. Skrämmande. Skarp. Skarp. Kampanj. Kampanj. Pris. Pris. Fjärdedel. Fjärdedel. Placera. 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 Ända. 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 Offentlig. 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 Brådskande. Brådskande. Brådskande.
Brådskande. Stöd. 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 Tunnelbana. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Prästhanda. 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 Genetiskt. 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 Tyst. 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 Placera. Placera. Ända. Ända. Offentlig. Offentlig. Brådskande. Brådskande. Stöd. Stöd. Tunnelbana. Tunnelbana. Handla om. Handla om. Prästhanda. Prästhanda. Genetiskt. Genetiskt. Tyst. Tyst. Tvinga. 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 Lugna. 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 Vård. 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 Framtida. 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 Får. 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 Uns. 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 Förvåna. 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 Halv. Halv.
Halv. Halv. Höja. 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 Acceptera. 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 Tvinga. Tvinga. Lugna. Lugna. Vård. Vård. Framtida. Framtida. Får. Får. Uns. Uns. Förvåna. Förvåna. Halv. Halv. Höja. Höja. Acceptera. Acceptera. Projekt. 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 Vilja. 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 Från. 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 Blixt. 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 Fromhet. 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 Byta. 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 Påminna. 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 Tillstånd. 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 Tillväxt. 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 Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Projekt. Projekt. Vilja. Vilja. Från.
från blixt blixt fromhet fromhet byta byta påminna påminna tillstånd tillstånd tillväxt tillväxt vila i frid vila i frid uppmärksamhet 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 här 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 bredvid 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 lejon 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 anordning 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 rem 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 sjunka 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 försiktigt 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 pistol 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 dela med sig dela med sig dela med sig dela med sig uppmärksamhet uppmärksamhet här här bredvid bredvid lejon lejon anordning anordning rem rem sjunka sjunka försiktigt försiktigt pistol pistol dela med sig dela med sig
Flyta. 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 Ordentligt. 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 Utrustning. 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 Hänvisa. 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 Värdefulla. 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 Rusa. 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 Utforska. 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 Ingen. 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 Chef. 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 Kund. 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 Flyta. Flyta. Ordentligt. Ordentligt. Utrustning. Utrustning. Hänvisa. Hänvisa. Värdefulla. Värdefulla. Rusa. Rusa. Utforska. Utforska. Ingen. Ingen. Chef. Chef. Kund. Kund. Vänskap. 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 Allvarlig. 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 Skärm. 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 Timme. Timme. Timme.
Timme. Utsända. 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 Ringa. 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 Varken. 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 Förstöra. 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 Styrelse. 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 Pund. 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 Vänskap. Vänskap. Allvarlig. Allvarlig. Skärm. Skärm. Timme. Timme. Utsända. Utsända. Ringa. Ringa. Varken. Varken. Förstöra. Förstöra. Styrelse. Styrelse. Pund. Pund. Begrava. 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 Naturlig. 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 Energi. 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 Tillsammans. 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 Knäppa. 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 Medveten. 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 Annorlunda. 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 Ledare. Ledare.
Ledare. Ledare. Sjöman. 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 Sätta. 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 Begrava. Begrava. Naturlig. Naturlig. Energi. Energi. Tillsammans. Tillsammans. Knäppa. Knäppa. Medveten. Medveten. Annorlunda. Annorlunda. Ledare. Ledare. Sjöman. Sjöman. Sätta. Sätta. Bunden. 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 Grotta. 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 Korrekt. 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 Metall. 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 Rida. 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 Miljö. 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 Utnämna. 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 Äventyr. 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 Tobak. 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 Vetenskaplig. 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 Bunden. Bunden. Grotta. Grotta. Korrekt.
korrekt metall metall rida rida miljö miljö utnämna utnämna äventyr äventyr tobak tobak vetenskaplig vetenskaplig innehåll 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 bilaga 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 liten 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 piller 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 syre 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 parlament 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 försummelse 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 artig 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 värd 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 skaka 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 innehåll innehåll bilaga bilaga liten liten piller piller syre syre parlament parlament försummelse försummelse artig artig värd värd skaka skaka
ny, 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 stå, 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 stå. Såvida inte. Såvida inte. Såvida inte. Såvida inte. Glans. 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 Sylt. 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 Ärlighet. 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 Mikrofon. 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 Rymdskepp. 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 Galen. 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 Duva. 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 Ny. Ny. Stå. Stå. Såvida inte. Såvida inte. Glans. Glans. Sylt. Sylt. Ärlighet. Ärlighet. Mikrofon. Mikrofon. Rymdskepp. Rymdskepp. Galen. Galen. Duva. Duva. Groda. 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 För. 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 Klocka. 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 Nicka. Nicka. Nicka.
Nicka. Verkligen. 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 Så. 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 Teknik. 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 Myra. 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 Mot. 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 Hjälte. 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 Groda. Groda. För. För. Klocka. Klocka. Nicka. Nicka. Verkligen. Verkligen. Så. Så. Teknik. Teknik. Myra. Myra. Mot. Mot. Hjälte. Hjälte. Representera. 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 Traditionell. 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 Kvalitet. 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 Fantasi. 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 Palats. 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 Leende. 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 Genetisk. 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 Roll. Roll.
Roll. Roll. Tillbringare. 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 Återvinna. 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 Representera. Representera. Traditionell. Traditionell. Kvalitet. Kvalitet. Fantasi. Fantasi. Palats. Palats. Leende. Leende. Genetisk. Genetisk. Roll. Roll. Tillbringare. Tillbringare. Återvinna. Återvinna. Inbjudan. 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 Mörk. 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 Ändamål. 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 Unik. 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 Tror. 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 Framgång. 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 Födelse. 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 Marin. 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 Favorit. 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 Mottagande. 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 Inbjudan. Inbjudan. Mörk. Mörk. Ändamål.
Ändamål. Unik. Unik. Tror. Tror. Framgång. Framgång. Födelse. Födelse. Marin. Marin. Favorit. Favorit. Mottagande. Mottagande.